Välkommen att fira gudstjänst idag på Kristi himmelsfärdsdag. Idag är vi i Nysunds kyrka. Vi ber tillsammans. Gud, när vi inte kan se lika mycket som andra, hjälp oss då ändå att leva i tro. I Jesu namn. Amen. Idag ska vi läsa om ifrån Apostlagärningarna 1:1-11. I min första bok, Ärade Theophilus, skrev jag om allt som Jesus gjorde och lärde fram till den dagen då han togs upp till himmelen. Sedan han genom en helig ande hade gett sin befallningar åt dem som han hade utvalt till apostlar. Han framträdde för dem efter att ha lidit döden och gav dem många bevis på att han levde. Då han under 40 dagar visade sig för dem och talade om Guds rike. Och under en måltid tillsammans med dem sa han åt dem att inte lämna Jerusalem utan vänta på det som Fadern hade utlovat. Det som ni har hört mig tala om, sa han. Johannes döpte med vatten, men ni ska bli döpta med helig ande om bara några dagar. De som hade samlats frågade honom: Herre, är tiden nu inne då du ska återupprätta Israel som kungarike? Han svarade: Det är inte er sak att veta vilken tid och stunder Fadern i sin makt har fastställt. Men ni ska få kraft när den heliga anden kommer över er. Och ni ska vittna om mig i Jerusalem och i hela Judeen och Samarien. Och ända till jordens yttersta gräns. När han hade sagt detta såg de hur han lyftes upp i höjden och ett moln tog honom ur deras åsyn. Medan de såg mot himmelen dit han steg upp stod plötsligt två män i vita kläder bredvid dem. Galjer, sa de, varför står ni och ser mot himmelen? Denna Jesus som har blivit upptagen från er till himmelen ska komma tillbaka just så som ni har sett honom fara upp till himmelen. Så lyder Herrens ord. Vi tackar dig.
Livet är fullt av möten. Det kan vara korta, flyktiga. Det kan vara i en kassakö. På en kurs några dagar med människor som man aldrig har träffat innan. En bussresa kanske, där man under en tid kommer att uppleva saker tillsammans. Det kan handla om korta möten eller gemenskaper som sträcker sig över flera år. En del möten vill man ska få en fortsättning. Och andra vet man på förhand att man troligen aldrig kommer att mötas igen. Och så är livet. Jag tror att det inom oss finns en visshet om att alla relationer innebär någon slags risk för uppbrott och farväl. Och ändå så är det viktigt med relationer. Det har vi tydligt fått erfara under den här pandemin. När vi uppmanas att hålla avstånd. Inte träffa nära och kära i samma omfattning som vi har varit vana med. Vi saknar och längtar efter gemenskap. I dagens bibeltext så läste vi om en gemenskap som varade cirka 3 år. Och som innebar omvälvande saker för dem som var inblandade. De hade lämnat hus och hem, relationer och följt en man som lärt dem mycket om hur livet ska levas. De hade undrat och ifrågasatt, men de hade också fått mycket gengäld. Och det de har varit med om hade för alltid satt in dem i historien. Men nu var det dags för avsked. Men det var ett avsked som blev början på något nytt. På Kristi himmelsfärdsdag tar Jesus och lärjungarna för andra gången farväl av varandra. Den första gången var ju under påsken. Men den här gången kanske inte sorgen var lika stor. Jag tror att det var mer förvåning i luften den här dagen. Vad är det som händer? Vart tar de vägen? Hur skulle vi reagera om den vi står och pratar med plötsligt lättar från marken och stiger uppåt? Förvåning säkert. Kristi himmelsfärdsdag handlar inte bara om avsked, utan om en ny närhet och en ny gemenskap. Den nya gemenskapen är en gemenskap som inte är begränsad till en geografisk plats, utan som är fri från den rumsliga begränsningen. När Jesus gick omkring här på jorden kunde inte alla dela gemenskap med honom, men nu kan vi det. Han lämnade tidens och rummets begränsningar för att kunna vara hos oss alla, alltid och överallt. Vad ska man säga? Det är en slags närvarande frånvaro, eller frånvarande närvaro, som vi får uppleva i tiden efter Kristi himmelsfärd. Kristus är här fast vi inte ser honom. Så är det. Vi behöver inte se med våra ögon för att veta att det är sant. Vi kan känna det i vårt hjärta och i vår själ. Trots att avskedet står i centrum idag så avslutas ju inte berättelsen där. Livet kallar. Jesus lämnade för att andra skulle ta vid. Vi får inte uppleva hur Jesus går genom väggar. Vi får inte känna märkena i händer och fötter efter spikarna. Men vi får liksom lärjungarna uppdraget att vittna om Guds kärlek till alla människor. Och alla vi behövs. Så budskapet till oss idag är: Guds närvaro ger oss en trygg förvissning om att nuet bär och framtiden går att hoppas på. Även om vi inte alltid känner Guds närvaro i våra liv, så finns han där och vakar över oss. Och då handlar det inte om vad vi känner för stunden, utan det handlar om vad han har lovat. Och det han har lovat är: vi behöver inte tvivla,
utan vila i att det faktiskt är så. Amen. Gud, du som sprängt tidens och rummets gränser och håller hela världen och oss alla i din hand. Tack för att du hör vår bön. Du är vår Herre, vår trygghet och vår styrka. Hela världen vilar i din hand. Och skapelsen litar på din goda vilja. Hjälp din mänsklighet att vända tillbaka till dig i lovsång och tacksamhet. Tack för att du hör vår bön. Visa oss vägen i tider av oro och bekymmer, då när vi inte vet vad som väntar oss i framtiden. Tack för att du går vid vår sida, även om vi inte känner det. Hjälp oss som kyrka att visa vägen till tryggheten hos dig. Tack för att du hör vår bön. Tack för att vi alltid får vila i din hand.
och led oss på dina vägar när vi inte vet hur framtiden ser ut. Gud, vi lever av din välsignelse. Tack för att du hör vår bön. Förlåt oss våra skulder, såsom och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelsen, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.